Och det här är då Vem bor där? Och i det här programmet så kommer vi möta de här personerna. Ja, hallå. Jag heter Oskar Yngvesson. Jag är yrkesfotograf. Jag heter Per Hansson och jag jobbar bland annat med temas upptun. Men gud vad trevligt! Har jag berättat om den gången? Jag fightades mot en... One eternity later. Då det gick till när jag besegrade Rebjörn. Var hälsad och intelligenta varelser. Mitt namn är Gud och jag är tanke. Andi blir skit då. Vi ses måndag då. Jag ringer upp dig båda. Ja, hej. Håll käften. Jag pratar i telefon. Ser det ut med att jag bryr mig om ert jävla program? Jag bryr mig inte om vinstpengarna. Det är inte jag. Jag bryr mig bara om den här telefonen. Det är mitt jobb. Det var alla tävlande. Nu över till husen. Vilket palats det här är. Det är så fint. Herregud vad fint. Alltså det är ju, vad ska man säga, det är inte gudomligt. Oh, jag älskar den här. Om det är stjärnor och de brinner. Lite kartongigt, men funkar för mig. På gud, det funkar. Ja, hur går den där aktierna med flyttkartongerna? Alltså, ja, jag är ju en flyttkartong nu, så bra reklamfilm. Ja, här. Alltså, vad är det för jävla fattiglappshus? Alltså, jag hatar sådana här hus. Det luktar apa också, vad fan. Vad är my air condition. Det här är liksom coolt för väggarna är så här kartong. Ifall man bara skulle filma lite så här typ. Framför kartongen typ. Wow.
jag buger åt denna möbel. Men de borde egentligen buga åt mig, så... Ich liebe dich, möbel. Ich liebe dich. Åh, oh, kolla en fin vit låda. Den märker nog ingen om jag tar hem. Sverige, vi har ett resultat. Du, jag har allt vi har sett. Ja, skitsamma. Det här är då resultaten. Ja, det verkar som att jag vann då. Ja. Ja, du visste inte att jag var med. Ja. Alla ni ser alldeles upp i huvudet ändå. Losers! Men ja, alla är lust utom Gud, han är intelligent. By the way, kan du hjälpa mig ner eller? Sorry alla som är med i det här programmet. Ja, men alla ni dödar jag tekniskt sett, så det är bara jag som kommer ner. Mwah! Ha!